Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa så mycket billigt smink. Vi ska testa från Elf. Jag har alla de här nyheterna från NYX som vi har pratat om i min senaste budgethaul. Vi har nya foundations, vi har rubbet. Vi har ett fullt ansikte med billigt smink och vi ska testa det idag. Så vi skjuter inte upp det mer utan vi hoppar direkt in i den här videon. Jag tänker att vi börjar med brynen. Det här är alltså NYX Professional Makeup, deras The Brow Glue. Och det här är alltså deras brynprodukt som ska vara som ett literal glue. Jag behöver någonting att öppna den här med, tror jag. Och det här ska alltså vara ett riktigt lim för ögonbrynen. Och jag har en brynlaminering igång, men den är inte jättestark längre. Det är ganska många veckor sedan jag gjorde den. Och jag tror att det här kommer bli bra. Förpackningen är inte jättestor. Det här är bara 5 gram. Det är liksom inte super mycket, men ändå helt ok och bra. Jag tror att jag tar de här små. Jag har klippt en gardinlugg. Jag vet inte om det här är första videon ni ser. Nej, min budgethaul var nog första videon som ni ser. Det går lite happy hop över varandra, men jag sätter bak den så länge. Det här är alltså glueet och den kommer i en liten spoolie så här. Den ser väldigt stickig ut. Låt oss testa. Jag kanske behöver en spegel. Eller ska jag, tycker ni att jag ska winga detta? Jag tar min spegel. Tror det. Nu ska vi se. Men jag har i alla fall en brynlaminering i, det påverkar ju såklart. Åh gud, jag trodde det skulle vara mer som en gelé. Det är verkligen som ett hårgelé i konsistensen. Oh my, spännande. Den är helt genomskinlig. Ska bli kul att se om den här torkar ner, men den verkar inte liksom lämna som en liten hinna på ögonbrynen, vilket jag tycker om. Jag hoppas att det här sitter bra uppåt alltså. Det ser ju väldigt bra, där har ni alltså ett bryn versus ett helt ofixat. Och det kliar så här för mina eksem har ballat ur. Jag ska låta den här torka helt en sekund innan vi går vidare. Och så ska vi få se hur det känns, jag gör det andra också givetvis. Okej, wow, mina bryn är jättefina. Det enklaste tyckte jag var att lägga i produkt med den här som var jättesmidig. Och sedan om man vill ha den här laminerade looken eller liksom att de står upp, att trycka upp det liksom med en tom spoolie. Det här är från, den borste bara ifrån Flair. Men alltså wow, jag gillar det verkligen. Det ska bli kul att se om de, ja, de känns som att de torkar ner, men de känns inte riktigt liksom, inte crust, inte hård på något vis liksom. Så väldigt spännande. Jag har en till brynprodukt och det här är också ifrån NYX. Det är mycket NYX i den här videon för de har släppt sig med mycket nytt på senaste. Det här är deras Lift and Snatch Brow Tint Pen. Och det här är alltså en sån här penna som är som en tuschpenna. Tunn, tunn tipp som du kan använda för att fylla i brynen med liksom. Och galen. Och jag tänkte definitivt att vi skulle testa den här nu över då. Jag gillar när jag ska trycka upp brynen på det här sättet, så brukar jag sällan måla dem och sådär innan. Utan det gillar jag att göra efteråt, speciellt när det är med en sån här penna. Jag har inte så mycket som öppnat den här. Den heter alltså Lift and Snatch. Ska se här hur färgen är. Oh, ska se här. Nu bara gjorde jag några, det ser jättelovande ut. Jag har ju väldigt mycket bryn, det här vet ni om ni har varit på den här kanalen innan. Och om ni inte har det, så vet ni det nu. Att jag har väldigt mycket bryn. Och ja, det är ju tur att det egentligen är inne då, så man slipper vara utanför tänderna jämt. Så jag tar hela pennan och oj. Här framförallt i min arch gillar jag att lägga lite extra. Och den är perfekt mot min färg. Det här var alltså färgen Espresso, om inte jag missminner mig precis. Den är inte svart, men den är inte heller brun. I think I like it. Det ska bli kul att se. Det här är en sån här penna jag kommer verkligen behöva återkomma till. För att jag har haft några såna här favoriter tidigare. Och sen har de torkat ut jättefort. Eller typ blivit orangea till slut. Första intrycket på den här känns ju galet bra. Snacka om att det blir som hårstrån. Vill man ha hårstrån liksom och inte ifyllda bryn så, då är det här definitivt det här alltså. Ja, det här ser i alla fall löjligt, löjligt lovande ut. I'm very excited. Det ska inte vara kvar på brynen så mycket, men första intryck, och det är allt jag kan ge er idag, är full poäng för båda nya brynprodukterna från NYX Professional Makeup. And I am very excited. I'm gonna try them some more. Gud, jag börjar prata så mycket mer svengelska efter att jag börjat hänga i Clubhouse, för att jag börjat hänga med så mycket människor som pratar mer svengelska än vad jag gör. Och det smittar av sig. Vi börjar med ögonen. Och ögonen, eller börjar med ögonen, men vi gör ögonen först idag. Och det är den här lilla paletten vi ska ge oss in i. Det här är alltså Elf, deras 18 Hit Wonders. Och den här beställde jag ifrån Filunik tror jag.
Jag ska länka den här nedanför om den finns, men annars har jag köpt den på, eller den finns ju såklart, jag länkar den. Spelar ingen roll. Vad ska vi göra? Ska vi göra blått kanske? Oavsett vilken färg vi ska göra så börjar jag alltid med min ögonskuggsbas. Det gillar jag inte att testa nya, jag älskar den här. Det här är P. Louise Eyeshadow Base i färg nummer 02. Så jag slappar på den och sen går vi över med ögonskugga. Jag har lagt på ögonskuggsbasen, men vi ska också göra det här, kommer jag på. De här har legat jättelänge och ni har varit flera stycken som har frågat. Och jag tänkte att jag skulle visa er och jag tänkte att vi skulle testa dem. Det här är alltså en liten pouch med ett litet rör. Och i den här så är det ett komplett ögonskuggsborstkit. Så vad vi än håller på med så är det de här vi ska använda. Den här har jag köpt ifrån Look Fantastic för ett tag sedan och tänkte att jag ska ha ett bra alternativ med penslar som jag kan rekommendera er när ni vill börja med någonting. Så jag tänkte att jag skulle testa de här. Jag rekommenderar dem alltså inte än, utan jag måste ju testa dem lite först. Jag tar ut de här. Blup, blup, här är plasten. De slänger vi iväg åt kanten. Det här är alltså, de är ganska korta men jag tror inte det kommer göra någonting. En fluffig pensel, en platt stor, en liten platt, en snedskuren och en typ påpackningspensel. Egentligen allting som man behöver för att göra en ögonskuggslook. Vaffa, vi kör. Jag börjar med den här. Jag börjar med påpackningspenseln. Den är liksom lite platt men ändå fluffig. De är inte jättestora att hålla i, så man får hålla ganska så här. Men det kan ju vara bra. Eller om man är lite mindre och inte har lika stora hands som ni. Jag börjar med den klarblåa skuggan som heter Electric i den här. Och packar på i ytterkant. Superfin blå färg. Den är helt matt. Inga konstigheter so far, men vi har inte direkt börjat blända och sådär än. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men det brukar att det är till så. Jag börjar med att packa på den här på båda ögonen i alla fall. Okej, okay, so far so good. Jag går över med den stora fluffigare penseln och börjar bara mjuka upp kanterna lite grann. Jag tänker att vi måste väl ha en skugga till. Eller ska vi göra den här jätteblå? Nej, vi får väl testa den här. Jag tar lite blått på den här till bara och blända kanten. Vi ska väl se vad vi ska hitta på. Det brukar ju oftast det till sig. Kanske gör jag bara en typ av sotning med den här. Den ser ut att blända. Superfint. Jag älskar ju blå ögonskugga. Jag tycker att det är så fint. På typ alla alltså. Det finns ju många olika varianter utav blå. Men den här typiska koboltblå liksom. Det passar fasen på alla. Eller royal blue. Eller vad du nu vill kalla det. Den här penseln önskar jag vara lite större och fluffigare. Du kan fortfarande flytta produkt om man säger. Men jag saknar ett lite större fluffigare alternativ. Tänk typ, ska ta ett bra alternativ. Typ Sigma E40 som är stor och fluffig. Så jag går in med en sån bara så att vi slipper hålla på här hela dagen. Jag är övertygad om att jag kan få samma resultat. Alltså om jag håller på längre. Men ain't nobody got time for that. Så jag bländar i ytterkant bara tills den här är mycket att blända. Jag älskar blått. Vet ni vad? Jag tror att jag kommer att hålla det ganska blått. Jag tror att vi tar... Ska vi swatcha lite kanske? Jag tar två av de här lite mer grönmossiga. Ingenting alls som jag vill ha det. Och den silvriga. Oh, den silvriga var fin och väldigt pigmenterad. Och så den här lite mer peachiga hörnet då. De är väldigt varierande i kvalitet känner jag. Alltså olika formulas liksom, typ den här silvriga är ju galet pigmenterad. Medan typ den här peachiga och, vad ska man kalla den här grönskiftiga, inte alls är det. Jag tar den silvriga på den platta penseln då ifrån palett, eller från den här, oh jävlar vad pigmenterad. Herregud. Jag lägger den på locket, det här ska ju inte vara en strukturerad look liksom, utan tänk att det är lite som en soting. Men den här var galen, om ni har letat efter en bra silver. Då har ni hittat den, då behöver ni inte leta längre. Vilken galenskap alltså. Herregud. Det blir rätt fint när man bara har en så här tvåstegs look också. Jag tar den blåa penseln igen. Och hjälper till att blända kanterna. Så att det blir mjuka fina och jag hjälper även till att blända lite grann i innerkant liksom. Så att det blir mjukt och fint. Det ser väldigt, väldigt lovande ut. Jag springer och sätter på mig ett par lösögonfransar. Och sen så fortsätter vi. Så, nu har jag på mig ett par lösögonfransar och jag tog på mig min favoritstyle, eller en av mina absoluta mest använda fransar i hela mitt liv. Det här är Depends Nova.
Och they are my favorite. Alltså jag älskar verkligen ögonskuggan. Men jag måste ändå säga, jag har swatchat lite mer och sådär nu i min paus. Och kvaliteten på den här är lite sådär faktiskt. Den är inte dålig, för den är väldigt billig. Men det finns ärligt talat mycket bättre i den här storleken. Penslarna däremot, som är så extremt billiga och jättetrevliga. Så de här kan jag verkligen rekommendera, speciellt om du inte har så mycket ögonskuggspenslar. Eller, jag tänker att jag ska tvätta de här och ha de här i min, oj, jag tror locket var på. Och har de här i min typ resenecessär. Det här är ju hur smidigt som helst att ta med sig när man är någonstans. Så penslarna får ett stort plus. Men nu ska vi börja med the base. Nu ska vi se, den här har ramlat ner lite. Så. Och jag har ju massor till basen alltså. Vi har massa roligt. Vi börjar väl med the primer. Och det vi har i primer bag är alltså NYX Professional Makeup, deras nya The Marshmallow Primer. Och för er som var här när jag eller liksom haulade de här, budget-haulade, så är det alltså en primer som är lite mossig så här och doftar marshmallow. Och jag kommer börja nu, bara för att jag tog ut den här så börjar jag innan jag ska prata om svampen sen. Men jag lägger på ena sidan här nu utan svamp. Jag vill känna hur den känns. Den är väldigt, väldigt lätt på huden. Den är inte alls så här, alltså den luktar sjukt sött och sjukt marshmallowigt. Jag gillar ju det, men jag förstår att inte det är allas cup of tea. Jag tar bara jättelite till här uppe i. Men den känns bra, väldigt lätt. Det ska bli kul att se hur huden ser ut när jag har applicerat den. Men med den här också då, primen, så släppte NYX The Marshmallow Blender. Och den här har jag inte ens öppnat. Så jag tänker att vi ska se hur den känns. Oh, den är ganska hård. Jag gillar formen ändå, det ser ut som en marshmallow. Den luktar ingenting. Jag springer och blöter den här bara. Och sen applicerar vi med den. Okej, den blev väldigt mycket större. Och den är väldigt mjuk. Jag gillar verkligen formen. Den har ett jättesött litet hjärta här på sidan också. Jag gillar verkligen formen. Jag gillar verkligen hur primer känns hittills. Men jag tänker att jag tar ut lite till här. Och sen kan jag dutta ut det kanske. På ansiktet. Alltså jag antar liksom att den här är gjord för att applicera primer med också liksom. Eftersom den matchar den. Så får vi se, jag ska titta på huden om det, om jag tycker att det är någon skillnad. Men den här primern i alla fall då, det står att den ska ha, nu ska vi se här, use alone or with foundation. Den här ska jämna ut lite om inte jag missminner mig och få sminket att hålla längre. Så that's the kind I like. Alltså den här primern luktar så himla gott. Okej, den här primer luktar så himla gott. Den har gett mig en fin lyster och jag tycker att den har jämnat ut min hud lite grann. Vi får väl helt enkelt se. Primers är ju jättesvårt att ge någon typ av first impression på, men den luktar verkligen marshmallow. Och den ser ut och alltså den sitter fint på huden liksom. Det här är jag i alla fall så himla taggad på. Det är nästa steg. Och det här är alltså Maybellines senaste foundation. Och det här är deras Superstay Active Wear. Den här ska hålla upp till 30 timmar. Vem som nu skulle ha foundation på sig i 30 timmar. Men jag gillar verkligen tanken på long wear foundations. Det är ju sjukt bra. Så vi ska applicera den här. Jag har den i två färger. Jag har den i 03 True Ivory och 22 Light Bisque. Jag har ingen aning om hur de kommer att vara på mig. Låt oss ta reda på detta. Okej, jag tar ut lite av varje först. Okej, det jag kan säga rakt upp och ner är att Light Bisque är betydligt gulare än True Ivory. Jag börjar väl dutta lite. Jag tror faktiskt att True Ivory är ganska bra på mig. Jag ska bara se hur... Som du ser här nedanför nu då, är Light Bisque. True Ivory blir my color. Just nu. Alltså Light Bisque kan jag säkert ha senare liksom. Men jag blandar bara in det som jag duttade ut på ansiktet liksom. I den här. Jag lägger lite där över så den bländar ut. Det blir säkert kanon, men True Ivory funkar nog bra. For me. Och som ni förstår då, så kommer jag applicera med den här lilla svampen. Den är jättegullig verkligen. Den är väldigt mjuk. Och det ser verkligen ut som en marshmallow. Den här foundationen är väldigt hög täckning. Oh my god. Jag hade inte behövt så här mycket på ansiktet. Holy shit.
För det första, den här foundationen är väldigt, väldigt fulltäckande. För det andra, jag gillar verkligen den här svampen. Alltså jag hade inga förhoppningar, jag köpte bara den för att jag beställde alla andra nyheter ifrån NYX. Ärligt talat. Men jag älskar verkligen formen. Foundationen är väldigt högtäckande. Foundationen är faktiskt ganska matt, inte så konstigt när någonting är, du vet, 30 hour wear, 72 hour wear, blah, blah, då är det ofta ganska matt, och det är ju liksom för att det finns en tanke bakom att matta produkter givetvis håller längre på huden liksom. Färgen är pretty good alltså. Kanske inte perfekt, kanske bara för att jag blandade in lite utav den där mörkare, men jag tror I think we can get used to this. Svampen fenomenal faktiskt. Jag gillar den jättemycket. Kanske kan snurra in foundation. Men jag ska inte fylla mig nu. Men trevlig. Den här foundationen är också väldigt, väldigt trevlig för att vara väldigt matt. Alltså den känns inte torr eller stram på något vis. Utan den känns matt. Inte liksom katastrofalt matt. Om ni fattar skillnaden. Det kanske ni inte gör. Det kanske ni inte bryr om. So far so good på foundationen alltså. Det här kan bli riktigt, riktigt bra. Vi ska se hur den känns. Concealer har jag en ifrån Makeup Mecca och det är deras Invisible Cover Radiant Booster. Oj, den här har exploderat lite. Jag kan bara dra av lite grann under ögat. Så ska vi se hur den applicerar. Jag har ju testat väldigt mycket Makeup Mecca och jag har ju överlag tyckt väldigt mycket om väldigt mycket ifrån Makeup Mecca. Alltså verkligen, det har blivit ett riktigt stipel hos mig. Färgen är perfekt, jag har den för övrigt i färgen light. Jag tror att det skulle vara svårare att komma åt med den här, men den kommer verkligen åt jättefint. Den här lilla marshmallow-svampen, sjukt otippat ärligt talat. Den ser liksom inte så smidig ut, min assistent gräver, vi har köpt en ny soffa. Han håller på och gräver in sig lite där, så om ni undrar vad det är som låter som vanligt så är det min assistent. Nej men alltså den här svampen kommer verkligen åt överallt, jag tycker verkligen om det. Den här concealern var jättefin. Väldigt mycket fukt. Och det skär sig lite, lite grann. Med den här foundationen kan jag säga. Men det ser fint ut. Nu ska vi se. Jag ska ha lite, lite mer här nere bara, oj. Men gud, den här förpackningen är sjukt mässig. Aldrig varit med om maken. Ärligt talat, det är ju inte ett jättebra betyg, Makeup Mecca. Det bara sprutar ut på den. I don't know. Men finishen var jätte, jättefin på den. Och matchade den här foundationen faktiskt helt underbart fint. Så produkten i sig är fin, men kaosförpackning. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. I don't like the packaging at all, alltså. Alltså, kolla bara här hur den här ser ut nu. Och då har jag, det här var alltså första gången jag använde den. Hela den här är liksom, I don't like that. Men, concealern i sig är fin. Jag har ett puder, men jag vet inte om jag kan ha den här under ögonen. Jag ska se hur den är. Det här är i alla fall Catrice Cosmetics, deras Glow Illusion Loose Powder i Glow då. Och jag tror att det här inte kommer gå under ögonen. Och då i så fall, jag hade inget annat budgetpuder som jag ville testa. Så därför så kommer jag bara gå och sätta det med annat puder i så fall. Men vi ska se vad det blir. Jag häller ut lite locket. Nej, nej, det här kan jag inte ha under ögonen av en annan anledning. Det här är nu en glossgadspensel för övrigt. Som är jättetrevlig. Ska vi se. Eftersom den här basen är så matt så behöver jag inte göra så här. Utan jag sveper över lite glow så ska vi se skillnad på sidorna. Jag gillade inte det här pudret. Det här pudret är jätteorange. Trots att det ska vara translucent. I don't like it. I will not use it. Nu måste jag bara jämna ut allting. Nej, nej. Jag springer bara och sätter mina underögon och tvättar dem med handen. För jag har så mycket smink nu överallt. Och gör klart ögonen. Det blir bara samma färg uppe som jag har. Alltså samma färg nere som jag har uppe. Och sen fortsätter vi. Så, jag känner mig faktiskt väldigt fin, jag känner mig väldigt, väldigt matt, men det ska vi såklart rå bot på. Men först ska vi ha lite solpuder och då ska vi testa Clean ID Mineral Bronzer SPF ifrån Catrice. Catrice har ju gjort fantastiska bronzers tidigare så jag har höga förväntningar. Den ser ganska varm ut och jag tror att det kommer bli ännu mer varmt i och med att jag är så blå idag.
Men vi ska se, jag använder den här samma pensel som jag använder från Glossgots. Det är ju alltså deras, vad heter den ens? Jag tror att det är deras powder brush. Nej, deras kabuki tror jag. Den är ganska hårt packad, spelar ingen roll. De är trevliga faktiskt. Okej, den här bronsen är fin och jämn. Men nej, inte så varm faktiskt. Jag trodde att den skulle vara varmare. Den är väldigt pigmenterad. Jag gillar ju ganska mycket solpuder då. Det förstår jag att absolut inte alla gillar. Men den här ser fin ut. Den här ser jättefin ut. I really like it. Quite a lot actually. I like it. Jag har ett rouge ifrån Milani. Det är ett krämblush. Så jag vet inte hur det kommer vara uppe på den här. Men jag tänker fan med för testa. Frågan är om det här är för mycket. Jag tar ett av de här fingrarna först. Åh herregud. Nej. Vad har jag gjort? Jo då. Nej. Jag kan nog inte rädda det här. Oj, jag tar för mycket nu. Okej, den här var inte. Det här är alltså Milanis Cheek Kiss Cream Blush i Coral Crush. Den här är så neonig. Den här hade passat så mycket bättre på en mörkare hudton, kan jag säga rakt upp och ner nu. För att jag som är blek AF. Men gud, vad har jag gjort? Jag var ju så nöjd med sminkningen innan. Det blir inget med det nu, hörni. Men det verkar inte ha några problem att jobbas ut på den här väldigt matta basen. Och det är ju en fördel, men den här färgen var ju inte för mig. Jag bara skojar, den har lyft hela basen. Jag har på senaste tiden, nu tar jag lite med solpuder för att försöka rädda upp den här situationen lite. Inte för att jag vet om det går. Jag har på senaste testat så mycket krämbrush. Som är så himla trevliga. Att jag trodde verkligen inte att det här skulle bli ett problem. Att den lyfter. Jag har alltså använt, häromdagen använde jag de nya Make the Make flytande blushen uppe på en puder foundation. Och det gick alldeles utmärkt. Alltså så att. Åh, nu är jag skitful. Goals. Det kanske rättar till sig slutet. Vi tar lite highlighter. Det här är från H&M Beauty. Och det här ska ju tydligen vara en dupe för Anastasia Beverly Hills Loose Highlighter. Och det här är Glow Pro Highlighter. Jag har båda de ljusaste färgerna. Det fanns också en typ mer rosig. Den struntade jag i för att jag kände inte att jag behövde den. Jag behöver inte de här heller, men de här är i alla fall så fina. Jag älskar ju Anastasia highlighterna i den här lösa formen. Så jag tror att jag kommer blanda ihop de här. Det här är alltså i färgerna, nu ska vi se. Glow Your Mind Glow Pro Highlighter och Fancy Me Glow Pro Highlighter. Ifrån H&M's egna märke. Så jag tror att jag... Det är alltid så mycket plast på de här, hörni. Ska vi se här. Jag måste ta bort alla flörpar och skit. Så här är alltså då den väldigt isiga och den väldigt guldiga. Det är verkligen två otroligt olika highlighters. Vi får se hur de applicerar på ansiktet. Jag kommer att blanda ihop de här. För att jag vill gärna ha det isiga men inte riktigt så isig. Så jag tar lite av den guldiga också. Okej, jag har blandat ihop de här då. Åh, oh, vilken highlighter. Så mycket glow. Oj, jag älskar highlighter alltså. Nu är highlighter överallt. De är väldigt lika. Det här måste vi göra en dupe-test på. Det kommer säkerligen. På, de är väldigt, väldigt lika. Nu ska vi ta en sida där det inte är så mycket, inget rouge. Gud, de är väldigt lika Anastasia Beverly Hills variant. Shit, vad nice. De här kostar typ 79 liksom. Mycket bättre än Anastasias 1,2 miljarder. Jag gillar att lägga här uppe längst in här. Jag vill som sagt gärna att den här är isig eftersom jag har silvret och det blåa och så. Men det får inte gå overboard heller. Men jag har redan så jävla mycket av allt annat så det får bara vara idag. Det får bli vad det blev när det inte blev som det skulle. De är verkligen blöta och inte glittriga. Jag vet att det är många som brukar fråga. Men var jättefina. En av de finaste highlighterna jag testat ifrån H&M faktiskt. Och de har ju en del. Och den här var inte alls dum, hörni.
I really like it. Jag avslutar med lite shutting spray på ansiktet. Det här är Melanis då, Cannabis Sativa Seed Oil, deras mist. Och den här är så fin. Jag älskade ju oljan i den här serien. Luktar inte cannabis. Okej. Det luktar grönt. Alltså det luktar skog liksom. Jättefin mist. Alltså liksom den här, kolla här. Alltså det kommer ett väldigt fint moln, men det kommer ändå ganska mycket på en gång. Och det är precis vad jag gillar i en setting spray. Jag vill inte behöva hålla på för alltid för att det ska komma ut någonting. Så jag sa att när jag köpte ett nytt sminkbord, vilket jag har gjort nu för övrigt, att jag inte skulle slänga saker i marken längre. Ni som var oroliga och kommer sakna det, ni behövde inte vara oroliga hörni. Så med det sagt, jättefin liten bas. Nu kommer vi då till det roliga. De jag inte använder idag, de kommer ni att få se ändå, jag lovar er. Men vi ska testa en idag. Det här är alltså NYX Professional Makeups nya Shine Liquid. Och de här har ni ju garanterat sett på sociala medier. Och givetvis så ska vi testa en. Och jag vet inte riktigt vad vi ska testa, ärligt talat. Jag tror att den här som är lite lila, blir lite för lila för den här looken. Men den här är lite varm tror jag. En av de rosa kanske, den här kanske. Det här är alltså deras NYX Professional Makeup Shine Liquid Magic Marker. Då funkar det alltså så här att det är en sida med pigment som man ska applicera. Låta det torka helt. Och sedan ska man applicera gloss. Och ja, låt oss testa. Jag har torra som fan läppar idag. Bara så att ni vet. Men jag tar den här färgen, jag hoppas att den här färgen blir bra. För den här ska tydligen inte gå bort utan olja. Så. Blir den bra tror jag? Ja, men jag tror det. Och då ska man ju då inte smacka ihop läpparna. Det jag kan säga är att den är väldigt, väldigt lätt. Men jag pratar med er mer när jag har gjort det här klart. Okej, nu har det gått 2 minuter typ. Och de är väldigt, väldigt kladdiga. Eller den har liksom gått ihop lite emellanåt och då har den varit väldigt kladdig, men nu är den helt matt. Nu ska vi då ta the proof. The gloss, and I love gloss. Jag kommer att besatta de här. Kolla vad fint. Oh my god. Är det nu då man ska göra testet eller? Det får alltså komma av gloss, men det ska inte komma av färg. Är ni redo? Det gör det inte. What the fuck? What the fuck? Det kommer en liten, liten bit ifrån inre liksom. Men inte färg. Okej. Nej, kolla. Holy shit, jag trodde inte på det här. Jag gjorde verkligen inte det. Oh my god, den här färgen var för övrigt. Så är den lika fin. Just den här är lite, lite mörkare på läpparna än, oh my god, än på förpackningen. Så jävla fint. Och så jävla coolt. Det ser för övrigt jätte, jättefint ut trots att mina läppar var så jävla torra innan. Så himla fint hörni. Jag släpper ut håret lite och sådär så ska vi prata om the grayer. Okej, jag håller fortfarande på att lära mig och styla den här lilla luggen som jag har skaffat mig. Så mobba inte den, är ni snälla? Alltså det här blev så himla bra ändå. Jag är chock över liquid lipsticksen ifrån NYX. Jag får definitivt göra någon typ av wear test med alla dessa liksom. Och typ färgswatches liksom snart. Very excited. Överlag så är det mesta bra. Jag gillar verkligen basen idag. Svampen är jag mycket imponerad över. Ärligt talat, skippa ögonskuggspaletten. Det finns så mycket bättre så här billiga färgglada ögonskuggspaletter. Även om min ögonlook i sig är fin, så kan ni ha någonting annat, ärligt talat. Skippa Milani blushet tror jag. Alltså nu är det ju helt okej fint. Och om man har väldigt mycket lättare smink så kanske det funkar bättre. Men det avtänder mig i alla fall verkligen den här. Den här däremot, I really liked. Se fram emot att se hur den här känns överlag. Concealern skippa. Alltså den spricker typ i sömmarna. Alltså den är så kladdig. Och brynprodukterna I love.
I love, kommer använda så mycket. Så det var jättemycket mer som var bra liksom. Ni har ju hört mina åsikter, så jättekul. Hoppas ni tyckte om det här, glöm inte bort att lämna era åsikter om de här produkterna nere i kommentarsfältet. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!